Lite tre i vattnet och det är näst sista innan det är dags för juniorfinalen här på 200 meter medley. Jämt mellan herrarna i vattnet, det ser ut som en liten ledning längst upp på ytterbanan. Jajamän, det är Patrik Lövgren som har dragit upp tempot och vänder först vid 50 meter på 26.98. Tvåan vid 50 meter hade vi på Dennis Dukic på 27.07 och trean på banan bredvid på Henry från Södertälje på 27.23. Upp mot 100 meter så har Patrik Lövgren drygat ut ledningen lite till och kan vända där på 58.44. Hade en ryggsimssträcka på 31.46. Kikar vi till i mitten så hittar vi andra placerade Filip på 59.21 och trean hittade vi ute på den andra ytterbanan på 8, Isak på 59.60. Har verkat en längd av bröstsimmet och upp mot 150 meter och här ser vi att banan nummer 6 har simmat upp sig, Dennis Dukic, och han vänder som tvåa, men ettan är det fortsatt Patrik Lövgren. En 34.38, den bröstsimsträcka där på 35.94, men som sagt, snabba siktig på banan nummer 6 för Dennis. Han simmade sin bröstsim på 35.78, simmar upp sig i fältet. In mot målgång då, det är en fortsatt klar ledning för Patrik Lövgren som kommer att ta hem det här tredje heatet i herrarnas 200 meter medley. Sluttid 2.04.78, avslutande 50 där på 30.40.